KF Offshore Race presenteras av Avantime, marknadskommunikation och strategisk IT. Bilia Group, BMW i Stockholm och Göteborg. Screen 9, videolösningar för internet. Och Helly Hansen. Hej på er! Hej! Du, är ni nere och kikar lite här på Offshore Race? Just det. Vad tycker ni då? Det är ju 250 båtar som ska starta nu i helgen. Är det inte en fin syn? Ja, det är jättefint här. Det är kul att Sandhamn flyttar in till stan så alla får vara med. Mm. Har ni seglat själv mycket? Absolut. Blir ni sugna och ger ut när ni ser det här? Ja, det är inspirerande. Vad tror ni då? Det kommer bli lite blandade förutsättningar nu. Det kommer bli kuling på lördag och så lite lugnare på söndag. Tror ni det kommer bli tufft för seglarna? Nej, de är nog så vana att de klarar det. Det var ju lite snackat att ska vi ligga och skvalpa i skärgården. Nu får de lite vind också. Kommer ni gå ut och titta nu på lördag och söndag när det drar igång? Ja, vi vet inte riktigt när. Vi måste ta reda på tiderna. Vi ska titta i tidningen och se här hur det funkar. Men det kan bli en liten trip in till stan och kika. Ja. Absolut.